Hej! I träningsvideobloggen idag så tänkte vi visa en bröstövning. Jag har Mischa med mig här. Hej Mischa! Hej! Det är bra. Hörru, du har en jättebra bröstövning som du ska visa. En brutalt bra. Ja. För att jag snor cable crossen här. Ja. Normalt för så kör man liksom, kanske inte ens så här, men man kör liksom ofta bara till den här löjliga övningen. Så här gör du va? Ja, jag är så löjlig. Ja, exakt. Ja. Jag har en liten ballare. Den okay. Är väldigt tung, men den är brutalt stark. Ja, du ska visa upp till lite häftigt sådär. Ja, ja. Rakt upp, snägg. Du är ju sista alfahannen. Ja, den enda också. Okay. Det är liksom det är ungefär som att skopa vatten över huvudet liksom. Alltså, man gör inte det igen, men det är liksom att den går upp och sen så går upp hela vägen här. Okej. Okay. Du skopar och bröst upp dig framåt så lyfter du med hjälp av brösten. Liksom. Så lyfter, du drar runt den och ingen sån här mer halvbroiler med syre liksom, och krokryggen. Du får rakt ryggen. Ja. Skopa. Och så långsamt ner också. Ja, hela vägen. Ja. Och så går jag. Då har du en otrolig pumpa på det. Och så. Ja, dina bröst är nästan lika stora nu som i början på Robinson. Ja, jag har ju ett bröst som är skadat liksom, som, eller inte ens en nervskada som man ser. Vad tänker man på? Så det här lite mindre, det går in lite grann här. Oj, oj, oj. Jag kan liksom brösta upp mig mer än nästan. Ja, ja, vi förstår. Men tack. Kör nu. Kanon. Kör stenhårt tills det tvättas. Och fortsätt tills du dör. Skitbra. Tack. Tack.